Då kör vi då. Står vi rätt? Eller? Nu kör vi. Ja, står vi rätt eller ska vi rätta till oss? Nej, jag tror att vi kommer att slå ihop det. Så jag ska vara med så lite. Kom nu, så. Okej, hej allihopa. Välkomna till den här specialsändningen för Melodifestivalklubben. Vi kommer att berätta lite spännande nyheter här för er. Jag är Alexander, jag är ny ordförande i klubben. Jag heter Jimmy Wallin och jag är med i styrelsen från och med i år. Ja. Jag är Daniel och jag är yngling. Du är junioren. Junior, ja, vi kommer koppla över till lite mer seniora medlemmar i Malmö som ska berätta första spännande nyheten. Över till Malmö. Välkomna till Malmö! Jag heter Peter, är klubbens sekreterare. Och jag heter Caroline och är klubbens arrangemangsansvarige. Nu undrar ni förstås vad vi har hittat på här i Malmö. Styrelsen har beslutat nämligen om värdstad för nästa års klubbträff. Och det är inte Malmö. Två ledtrådar får ni. Staden är känd för näckrosor. Och det blir tredje gången som vi håller en klubbträff där. Det har faktiskt funnits en insikt att vi måste förändra lite för att få med lite tid att förbereda klubbträffen. För det görs inte på 2 sekunder. Så nu förbereder vi en ny process för att ta emot klubbträffansökningar för framtida klubbträffar. Ansökningen för klubbträffen 2019 öppnar upp redan under våren 2018. Och tanken är att den nya eventgruppen kommer bli mer involverad från början. Och klubbträffsort och datum för 2019 års klubbträff kommer redan talas om 2018. Och på så sätt så vinner vi tid och klubbträffsgruppen kan, och eventgruppen kan få mer tid att förbereda sig. Och alla medlemmar får tid att planera lite mer. Okej, nu ska vi avslöja vilken är värdstaden 2018. Det är säkert några av er som redan har listat ut detta. 3, 2, 1. Eskilstuna! Vi har beslutat om att förlägga nästa års klubbträff till Eskilstuna och Sundbyholms trav. Det blir tredje gången som vår klubbträff äger rum här. Och senast, 2012, var det en särdeles minnesvärd sådan med ett stort artistuppbåd. Ja, för Eskilstuna nästa år var allting redan klart i princip att trycka på knappen. Så vi kommer dessutom få stöd både från Sundbyholm och Destination Eskilstuna. Det gjorde vi att vi i styrelsen var eniga om att tilldela Eskilstuna värdskapet för vad vi hoppas blir den bästa klubbträffen hittills. Förberedelserna har redan startat. Och bokningssidan för klubbträffen 2018 kommer givetvis upp på den nya hemsidan under våren. Tillbaka till Stockholm! Ja, då tackar vi Malmö för det. Och ja, Jimmy, hur går det? Det går bra. Jag brukar kunna lösa mig på 20 sekunder och faktiskt ha den bakom ryggen. Så jag tänkte att jag kör det under tiden här med nästan. Ja, så ser vi. Då är det alltså så att Sverige vann ju OGA i second chance tack vare Mariette. Och har du koll på hur många gånger vi har vunnit den tävlingen? Ja, faktiskt hela 15 gånger. Av 30 stycken. Wow, så det är mycket. Och tack vare det här så måste vi arrangera det nästa år igen. Och det blir superspännande. Ja, nästa års värdstad blir ju Eskilstuna, helt klart. För vi kommer lägga det här i samband med klubbträffen. Så att fredagkvällen blir en OGA i second chance final. En liveshow med gästartister och spännande uppträdanden. Och vi hoppas ju också på att vi får lite mellanakter och... Ja. Hemliga artister och vi ska satsa stort på det här. En show som spelas in och sänds ut veckan därpå till Europa. Det blir superspännande. Ja. Och du Daniel, du har ju börjat jobba med grafiken. Ja, jo. Ja. Den lär visas upp tidigt nästa år. Ja. Och vi hoppas att det är flera som Daniel från klubben kommer hjälpa till att ställa upp. Så vi behöver många volontärer som vill hjälpa till att vara kreativa med showen. Vi har fått en här tror jag redan på gång. Är det Norpan? Du hjälper till med mycket bakom kulisserna. Ta en jordglob. Så vi välkomnar hela Europa och världen till Eskilstuna 2018. Det blir extra spännande. Precis. Ja. Mm.
Hörrni, det är ju dags för Melodifestivalen snart igen. En massa fans kommer som vanligt till Stockholm från hela OGA och hela Europa-nätverket. Titta vad duktig du var, Jimmy. Jag vet, tack. Ja. Och vi har ju sett till, eller vi får ju mycket frågor om det här. Kan inte klubben ordna mer grejer? Titta vad duktig du var. Tack. Ja. Yes. Nej, men det är ju så att vi får ju ganska mycket frågor från fans och andra från OGA som kommer hit alltid till Melodifestivalen. Och jag tänker att vi kör ju på vår vanliga lördagsfest, men vad hittar vi på mer? På torsdagen så börjar vi ju redan med karaoke faktiskt, ja. På Gröna Jägaren. Och är man både Hammarby-fan och Melodifestivalklubbs-fan, höll jag på att säga, så får man en gratis lakritsshot i baren. Ja, jag tror att någon är bakom oss, Johanna, vill passa på det. Ja, och Christer ska ju kanske komma också och sjunga karaoke. Det blir ju roligt. Det blir kul, ja. Och vad händer på fredag då? På fredag är det Hard Rock Café kväll. Ja. Och med... Ja. Det blir hårdrock då? Ja, absolut. Lordi kommer kanske. Ja, kanske. Vi försöker ju i alla fall få hit dem. Och på lördag, traditionell långsittning. Precis. Med hemliga gästartister. På restaurang München. Ja. Det sist ser gott. Och sen på söndag kör vi en efterfest på Patricia. Precis. Ja. Och det kanske blir skumparty, det vet man ju inte. Nej, och tänk på också att alla MOGA-kort kommer få VIP-treatment och mycket rabatter hela veckan i Stockholm. Precis. Faktiskt. Så det har ni sett fram emot. Tjena, det här är Rickard Herrej på Hard Rock Café i Stockholm. Och jag hoppas att jag kommer få se dig här kvällen innan Melodifestivalen. För då ska vi ha stor fest. Och jag hoppas att du får en riktigt bra Melodifestivalvecka. Och vet du vad som kommer sen? Efter, nu och kanske bara några dagar hoppas vi. Du har glömt bort det. Vad? Ja, ny webbsida. Ja, precis. Hemsida. Men när kommer den då? Jag vet inte, men om några dagar. Ja, spännande. Ja, vi får mycket frågor från där. Vi har fått en fråga från ett fan. Hur är det nu med den här nya hemsidan? Kommer man att hitta? Kommer det bli nya knappar? Kommer det att funka liksom? Kommer det bli lätt? Nej, det är en helt ny design. Vi vet inte om allt exakt kommer fungera när vi lanserar nu, 25 november. Men... fram till februari när Melodifestivalen startar, då kommer alla funktioner som gissar resultatet, alla tävlingar att fungera. Ja, grymt. Ja, ja. Och man kan logga in som vanligt och som medlem också, vanliga lösen. Ja, vad bra. Ja, det är grymt ju. Ja. Då är allt på banan ju. Ja, då är vi redo för Mello 2018. Precis. Nu kör vi. Ja, nu kör vi. Precis, vi jobbar ju för högtryck för att få igång den här sidan. Mm. Och det är många som har jobbat och det ska bli spännande. Det blir något helt nytt. Ja. Så det ser vi fram emot. Ja. Ja. Så jag skulle vilja tacka för oss, för gänget i Malmö också som har jobbat med den här specialsändningen. Jag hoppas att ni tyckte det var spännande nyheter. Ha det bra och god jul. God jul. God jul. Det var för tidigt. Det är nästa program. Ja, det är det.